Hej och välkommen till Börssnack med Hansén och Olavi. Ja, det är jag som är Erik Hansén och jag jobbar som marknadsanalytiker på IG. Och jag heter Jonas Olavi, är styrelseproffs, investerare och snart allokeringschef och fondförvaltare. Ja, du har fått nytt jobb. Jajamän. Härligt. 1 december så börjar jag på Alpcot. Jag tänkte berätta lite grann om det och vad det kommer innebära för mig. Då. Ja, då slipper du slänga de här fina titlarna du har kört med senaste månaderna. Ja, exakt. Eller så behåller jag dem helt enkelt. Right, ja. Hur är läget annars då? Jo, men det är bra. Det har varit en svårhandlad marknad tycker jag. Men lite återbäring nu då efter valet här. Men det kommer vi prata mer om alldeles strax. Mm. Ja, vi har kommit till avsnitt 104. Vi spelar in torsdagen den 5 november. Och Börssnack är en podd av tradingmäklaren IG. Se till att prenumerera på Börssnack i poddappar och på YouTube också. Där den sänds då. För att hålla er uppdaterade om kommande avsnitt. Och är man aktiv kund på IG så får man bland annat tillgång till min morgonrapport. Man får även tillgång till mina webbinar som jag numera kör varannan måndag. Där jag pratar lite mer djupgående och detaljerat om börsläget. Så att, är man kund på IG så kan man handla index, FX, råvaror dygnet runt. Vilket är väldigt viktigt att ha den möjligheten i synnerhet till exempel när det är USA-val. Och det är stora rörelser utanför börsens ordinarie betyder. Så gå in på ig.com för att läsa mer. Jonas, vad ska vi prata om idag? Vi ska prata om valet. Vi ska prata om börsen. Det har ju under en ganska besvärlig period kommit ganska många bolag som rapporterat. Och du har tittat på några stycken som kanske inte fick den uppmärksamhet som de borde fått. Och det har också varit en undersökning som har gjorts, en liten studie på relativ rapportreaktion där du är lite grann upphovsmannen till det. Så att det ska vi lyssna lite mer på. Och sen kommer det vara indexförändringar både i Sverige och på finska börsen. Jag kommer nämna några bolag som man ska hålla lite extra koll. Men idag har vi också med oss en väldigt intressant gäst. Och det är ingen mindre än Maria Ljungqvist från Aktieansvar. Lång erfarenhet av både förvaltning och analys. Ja, stämmer. Varmt välkommen. Tack. Ja. Så, som alltid så kör vi 5 snabba frågor. Absolut. Och vi börjar med, vad tror du om börsen 2021? Kommer den stiga eller sjunka? Svenska börsen säger vi. Sjunka. Okej. Okay. Riksbanken, tror jag finns potential att sänka räntan till minus igen inom 2 år? Potential finns det, men jag tror inte de gör det. Okay. Mm. Om vi tittar på långräntorna då, kommer de stiga under 2021? Mycket marginellt. Mm. Ni har ju jobbat tillsammans tidigare. Jag tänkte fråga Jonas, var han den här kufen som satt i hörnet och stirrade på grafer, eller var han den här killen som stod i fikarummet och drog rövarhistorier? Ja, nog det senare tror jag mer, va? Är det så? Ja. Ja, men det stämmer nog. Det var ju bara 2 val här. Ja, det var ju det. Största geopolitiska risken under 2021. Ja, nu hade det ju varit bra att veta hur det hade gått i amerikanska valet. Så jag får ju ge ett med Trump-svar. För då är det ju handelspolitiken, tror jag. Utan Trump så minskar ju den risken. Men då är det ju EU. Och då tänker jag inte så mycket på Brexit kanske, utan mer den stress som coronapandemin kommer att sätta på samarbetet i kombination med Brexit. Då. Just det. Då kör vi. Det gör vi. Börssnack med Hansén och Olavi. Ja, Jonas, lagom till att golfsäsongen är över så har du gått och skaffat ett jobb. Mm, jag märker tajmingen. Ja. Timing is everything. Ja, men absolut. Och det är bolaget Alpcot där jag ska förvalta en fond och vara allokeringsansvarig då. Och Alpcot är ett fintechbolag som har ganska många år på nacken men har haft en ganska försiktig profil i Sverige som inte syns speciellt mycket. Man startade i London för ett bra gäng år sedan och de här grundarna var med och startade East Capital bland annat.
Så de har haft mycket intresse med Ryssland, Östeuropa och sådär, och nu fokuserar de på Sverige. Så de har dels ett par fonder, en räntefond och en aktiefond, och sen så har man en IT-struktur för folk som vill få en total översyn över sin ekonomi, och då kan man då få hjälp med placeringarna där. Så att jag kommer berätta mer om det när jag kommer in och sätter mig bakom spakarna, och jag börjar den 1 december, så det ska bli jätteskoj och köra igång igen. Får du tillbaka din Bloomberg-terminal? Precis, men då får jag ta lite lugnare med handen å andra sidan. Så. Ja, ja. Ja, men annars så en spännande vecka. En riktig rysare här, USA-valet. Mm. Stort underhållningsvärde, men utifrån ett marknadsperspektiv kanske mindre intressant vem som sitter i Vita huset, eller säger du? Jag håller med, och det ser väl ut som om det skulle kunna bli en fördel Biden, men vi vet ju inte det riktigt ändå. Men att det blir ett orent hus där, så att det blir svårt att bedriva en enväldig politik, och det är det som marknaden lite grann reagerar på. Men jag funderar lite grann på varför det gappade upp så där mycket som det gjorde. Och frågan är, in till valet så var ju folk liksom oroliga för att det skulle bli strid om vem som skulle ha presidentposten, att det här skulle avgöras i domstol. Det verkar ju bli så ändå, men då drog man ju ner riskerna. Å andra sidan så har vi pratat om de här fyra olika utfallen, och tre av dem är börspositiva, ett är börsnegativt, och det är det här att det tar så lång tid att komma till avslut, så att säga. Och varför skulle det vara dåligt? Jo, därför att då skulle man inte komma fram med ett välbehövligt stödpaket i den takt som marknaden här hoppas på. Å andra sidan så blir det ju någon typ av paket ändå, oavsett liksom vad det blir då. Jag tycker det är lätt att också överanalysera sådana här utfall. Utifrån mitt perspektiv så kanske det har liksom spelat mindre roll liksom anledningen till att det går upp. Jag försöker fokusera på vad som händer och försöker kika på statistik och liksom vara med harmoni med marknaden. Försöka avkoda marknadens budskap mer än att försöka hitta anledningen till att liksom varför det stiger eller varför det faller och så vidare. Mm. Men det kan ju ändå vara intressant om det bara är att man stänger terminspositioner. Då kanske inte det är en trend upp vi ser, utan det är bara en liksom reaktion på att det har varit översålt en liten period. Mm. Det är det som jag sitter och funderar på. Man måste ju alltid tänka tvärs emot vad marknaden gör, så att säga, för att vara beredd på nästa rörelse. Då. Jag tycker ändå, och vi har ju fortfarande pandemi som ju utvecklas åt fel håll och sådär. Så att. Jag tycker just det är intressant det du säger där, för att konsensus, allmän uppfattning var ju om vi skulle få det här utfallet där vi har lite osäkerhet och inte vi får en tydlig vinst, då skulle marknaden falla. Det var den allmänna uppfattningen. Nu stiger marknaden. Och kollar vi inför valet 2016, som jag också skrev på Twitter där, då var ju en allmän uppfattning om Trump skulle vinna så skulle marknaden falla, och så rusade marknaden istället. Så att det blir ändå en påminnelse om att liksom flocken eller den allmänna uppfattningen ofta ligger fel, och att det är väldigt viktigt att ha koll på positionering och sentimentet i marknaden. Jag har en sentimentsindikator som var nere på nivåer nästan lika låg som de nivåer vi hade inför valet 2016. Så att precis som ni sa där innan, att positioneringen var ju väldigt låg. Många som hade dragit ner risk inför eventet. Och sen nu då när vi börjar närma oss en vinnare, så känns det som att marknaden hittar anledningar till att dra på risken. Och budskapet som marknaden ger mig, det är att den vill fortsätta uppåt. Det är liksom, det är dumt att försöka bråka mot den här starka underliggande trenden som driftar uppåt på aktiemarknaden. Jag drog ner min taktiska modell 22 oktober. Sen fick vi den här rekylen. Nu börjar vi återhämta oss igen. I dagens morgonrapport så drog jag upp min taktiska modell igen till positiv då, på 1-3 månader sikt. Just för att jag ser det här budskapet från marknaden att den är väldigt stark. Som positivt tolkningsföreträde här i USA-valet. Jag ser också stigande trend för världsindex, USA och Sverige. Visserligen läge toppar, men vi har inte fått några läge bottnar än på de här marknaderna. Och kollar på olika volatilitetsindex så är vi på nivåer som inte brukar vara början på en ny bear market.
Och kolla på husmarknaden i USA, som vi också pratade om lite grann för några veckor sedan, det är att den är väldigt stark. Den brukar vända ner innan vi ser större toppar i marknaden. Om man kollar på ett index som heter Home Builders Housing Market Index, pekar fortsatt uppåt styrka. Kollar man på intermarkets, till exempel semiconductors, halvledare, Dow Jones Transport Index, koppar, timmerpriset, FANG, alla de här handlas i positiva trender. Säsongsmässigt stark period. Börsen brukar också stiga efter USA-val. Sen om man kollar på bredden i marknaden är bra. Över 70% av bolagen på Stockholmsbörsen handlas ovanför 200 dagars glidmedelvärde. Så det finns många anledningar där till att min taktiska modell gick tillbaka till positiv här. Mm. Jag såg en av de här timingindikatorerna. Mm. Vi har ju pratat om sentimentsindikatorer ganska mycket, men du har en indikator som du tittar på som ger lika mycket förklaringsvärde. Jag tänker på Fair and Greed Index. Jag tänker på RSI som du just det, hört. Ja. Ja, för Fair and Greed Index är en väldigt populär indikator som ofta ser i flödet. Som består av 7 olika indikatorer som sammanvägs till ett. Exakt, men många av de där underliggande indikatorerna är baserat på priset, prisstyrka. Just det. Och kollar man då jämför RSI 14 på USA-börsen och Fair and Greed så följer de varandra väldigt, väldigt bra då. Så att istället för att kolla på Fair and Greed så kan man ju ta upp en RSI 14-graf på S&P 500 som finns i alla analysterminaler och plattformar där ute. Just det. Så att, coolt. Men Fair and Greed-index låter ju mer häftigt. Mm. Du hade tittat på lite bolag där som har kommit i stridens hetta här när det var lite tråkigare börs då. Bolag som rapporterat, är det någonting som du, några bolag du tänker på? Ja, exakt. Lite grann i skuggan av USA-valet så har ju trots allt bolagen fortsatt rapportera. Och de bolagen som jag hade med här, la upp en graf också på Twitter på onsdagskvällen. Det är, ska vi se... Sinch, det är Nordic Waterproofing och det är SBB som rankas högst upp där bland veckans rapporter och där fram till stängningskurserna på onsdagen då. Och då kollar jag på hur aktierna går på rapportdagen mot index, det vill säga relativ utveckling. Så kollar jag även på dagen depå då, så att om man får någon follow through. Och så rankar jag de här bolagen. Och försöker helt enkelt fokusera på rapportvinnare. Mm. För det finns studier som visar att de aktierna brukar fortsätta stiga. Mm. Kul att du nämner just de här tre bolagen. För de står jag ju i Dagens Industri och pratar om när de kommer med sina rapporter. Aha, okay. Och jag tyckte att alla levererade jättefina resultat. Och särskilt imponerad var jag av Sinch där. Som ju är ett fantastiskt tillväxtbolag som fortfarande har en enorm marknad att penetrera. Så att... Jättekul att se att de levererar. Även SBB som ju många ifrågasätter att det går för fort. Men han bygger ju sitt bolag med fingertoppskänsla, Ilja Batljan. Och jag tycker han gör det bra. Och precis vid rapporttillfället så handlades aktien ungefär kring äggkapital. Nu har den skjutit upp och handlas lite till premie. Och man kan ju tycka att den låga risk som beståndet ändå har skulle kunna motivera en högre premie än den som vi ser i kurserna idag. Då. Så att, bra levererat och man ska ju fortsätta växa det här bolaget som nu är 80 miljarder eller någonting i den stilen i fastighetsvärde. Det ska upp till 125 miljarder har för mig det var till 2025. Så att det här går ju fort att bygga. Men även då Nordic Waterproofing som jag tyckte levererat stabilt resultat under den här perioden. Och de var inte speciellt drabbade av pandemin heller då. Nej. Kollar man på Nordic Waterproofing så ser jag att den handlas till PE-tal på 13 gånger. Man kollar framåtblickande vinst 12 månader. Så att den är fortsatt lågt värderad. Ja. Samtidigt som aktiekursen visar styrka. Det är en aktie som finns med i min momentummodell. Jag pratade också om bolaget för några veckor sedan här i podden tror jag. Just det, kom ihåg. Men apropå just rapportreaktioner, jag noterade ett blogginlägg av Carl Ekberg. Han har en hemsida som heter 9andbell.com. Jag kan lägga till en länk i poddbeskrivningen.
Och han skrev ett blogginlägg där inspirerat av mina tweets som jag brukar lägga ut på rapportreaktionerna. Och det är smart av honom att referera till mig där, vilket gör att jag kommer ge reklam för hans blogg. Till exempel nu. Ja, exakt. Men det bjuder jag på för att det är en bra blogg. Och det han kollar på där, det är ju då, han gjorde en studie på rapportreaktioner. Och jag kan läsa här hans slutsats i det blogginlägget. Vi kan se en stark relativ rapportreaktion har en tendens till att göra att en aktie får bättre utveckling kommande 50 dagarna. Det som är anmärkningsvärt är att även på en veckas sikt har vi en positiv utveckling. Om vi ska göra en swing trade kan det då vara fördelaktigt att göra det i dessa aktier som haft en positiv relativ rapportreaktion. Det är lättare att segla med vinden än mot den, ska jag ändå. Det är korrekt. Ja, det är korrekt. Och det är inom akademin så pratar man ju om post-earnings announcement drift. Det finns massa uppsatser på det här. Just det. Så att det är en marknadsanomali som fortfarande fungerar. Ja, men som jag tror ändå folk kanske inte fokuserar på. För de tänker, men nu har aktien redan stigit. Jag försöker hitta de här bolagen som har fallit istället. För kan jag fiska upp dem. Men i själva verket så brukar de fortsätta neråt. Och de som stiger brukar fortsätta uppåt. Jag gjorde själv en trade-blunder då och jag tänkte SAS när den sjönk ner under en krona. Ja, man kan också köpa lite grann då. Billigt. Men den gick ner på och landning bara. Den bara låg där och så, nej, den ska inte jag äga. Så den är jag ur igen. Du får inte frångå din momentumstrategi. Nej, exakt. Sen kommer det vara en del indexförändringar som man ska hålla koll på. Och det här är ju någonting som kommer påverka bolag framöver. Och då är det Stockholm Benchmark Index som gör förändringar. Cut-offen är gjord, men det kommer att meddelas först mellan den 9 och 13 november. Så att det är alltså nästa vecka någon gång kommer då det annonseras vilka bolag som då går in och går ut. Då. Har du en idé om vilka bolag det är? Ja, jag har fått hjälp här från Nordea då, som har gjort en sammanställning och tittar de ju på de faktorer som börsen tittar på. Och de tror till exempel att ÅF kommer att komma in. Adnode och Xvivo är förmodade bolag in också. Men man ska hålla koll på de som har mest dagar för att nå upp till liksom sin indexvikt då. Och tre bolag sticker ut där som intressanta. Det är Lagerkrans, Micronic och Cell Inc. På Lagerkrans är det 23 dagar, days to cover. Micronic 16 dagar och Cell Inc 21 dagar. De som åker ut, som man kan tänka sig att det skulle kunna bli lite säljpress på, som det också är ett antal dagar att liksom, days to cover, då är det Lifcop 39 dagar, det är Cellevision på 19 dagar och det är Skistar på 23 dagar. Det är vad Nordea då tror då. Mm. Stoppdagen är som sagt den 30 oktober, så det redan hänt om, men det meddelas nästa vecka. Så att om ni ser rörelser i de här sex bolagen främst då, så vet ni lite grann varför. Sen är det så att man gör en förändring också i Helsingfors då, Helsinki All Share Index, det är det stora indexet. De ändrar sin capping-metod, det vill säga hur stora aktierna kan bli. Nu är det så att bolagen får drifta upp till 10% vikt på daglig basis, sen kappas de. Men istället så kommer man göra, istället för daglig så kommer man göra kvartalsvis. Och då sänker man den här ribban från 10 till 7% då. Och det kommer fem bolag som kommer att tillåtas komma upp till de nivåerna då. Och resten kommer kappas vid 4,5%. Så det är flera olika bolag som kommer att påverkas då. Och det är de stora naturligtvis då. Det är Neste, Kone, Nordea, Sampo och Nokia kommer kappas vid 7%. Sen kan det vara så att Nokia har ju doggat ganska mycket på marknaden. Den skulle kanske till och med kunna hamna i kategorin där den kappas vid 4,5%. Så att det finns en latent säljrisk eller säljtryck på den aktien här framöver då. Övriga bolag kommer ju indexmässigt då att öka istället då. Så om man tittar på small cap så kanske det är någonting att titta på om man vill in och jaga bolag då. Så att de bolag man ska hålla mest koll på för negativ påverkan, det är Neste, Kone och Nordea. Så får vi se vad som händer med Nokia då. Och de svenska bolagen som ska in index där, om du bara upprepar.
Ja, då, de som ska in då, det var ju Lagercrantz, Mycronic och Cellink. De har mest days to cover då. Exakt. Och då ska vi se här. Det här kommer då vara i slutet av månaden, har jag för mig att den kappningen blir. Så att det är någonting att hålla koll på lite senare. Men om man då är inne i bolagen så ska man veta att det kan finnas de här riskerna med de här bolagen då. Ja, har vi något mer på dagens agenda eller ska vi gå vidare med samtalet med Maria? Vi går vidare med samtalet tycker jag. Börssnack med Hansen och Olavi. Ska vi inte ta och bjuda tillbaka Maria till podden? Det gör vi. Varmt välkommen tillbaka Maria. Tack så mycket. Du och jag har jobbat tillsammans tidigare, men för de som inte känner dig, vem är Maria Ljungqvist och vad gör du i dagsläget? Jag är ju ränteförvaltare idag. Det har jag väl inte alltid varit, utan jag började som statstjänsteman. Jag jobbade på Finansdepartementet och med EU-frågor och åkte ner till Bryssel med Göran Persson och Jens Henriksson som ju har blivit ett par hästar igen då. Sen var jag med och gjorde prognoser till budgetpropositioner och jobbade med OECD-frågor också. När man är med i OECD så tar man ju del av vad sekretariatet skriver om ekonomiska politiken i olika länder. Och då är medlemsländerna med och tycker till om det här. Så jag beredde lite vad Sverige skulle anse vara bra ekonomisk politik i de här sammanhangen då när man träffas i OECD. Sen har jag jobbat med kapitalförvaltning sedan 1999, så jag gick till Folksam från Finansdepartementet. Och sen Robur, där hade jag en roll som chef för ett makrostrategiteam. Då, så jag jobbade mot alla tillgångslagen kan man säga, eller som ett stöd till de olika förvaltarna där. Och först därefter, då, 2012, så gled jag in på ränteförvaltning och har hållit på med det. Mm. Vad gör du i dagsläget? Jag arbetar på Aktieansvar då, och där jobbar jag som ränteförvaltare. Vi har två räntefonder. En som har lite lägre risktagande, avkastningsfonden kallar vi den. Men sen har vi nu startat en ny räntefond då, som har ett lite bredare mandat. Ska kunna anpassa strategin mer då, efter vad som händer på marknaden. Kunna ta lite mer risk där vi tycker att vi ser avkastningspotential då, så att det lämnar lite större utrymme för förvaltaren att agera. Just det. Är det då både räntor och aktier i den fonden? Eller? Nej, det är klassat som räntefond. Ah, okay. Så att, måste jag ha en väldigt hög andel räntebärande. Kan ha en mindre andel något annat då, men det måste vara räntebärande relaterat. Så att säga. Mm. Och varför har man räntefonder på Aktieansvar? Det låter som ett aktiehus. Namnet går ju tillbaka till när företaget grundades. Och det var ju 1965, så det är väldigt länge sedan då. Och det finns en koppling där till, det var ju nykterhetsrörelsen som grundade bolaget, så därav det här med ansvar då. Sen 1965 så har ju verksamheten breddats, så det är idag, jag menar, räntebärande har ju en naturlig del som i en basportfölj för de flesta typer av sparare och även institutioner. Så då vill ju vi också erbjuda det, och vi kan ju ha kunder då som är kunder i aktiefonder som vill vikta ner aktier. Då kan de stanna i bolaget så att säga. Då har vi ju ett räntebärande alternativ att erbjuda. Just det. Mm. Och hur hanterar du rekylen i mars när du föll så kraftigt? Ja, det var ju en tuff period onekligen. Vi klarade oss faktiskt rätt bra för att vi drabbades inte av stora utflöden. Det var en av tre portföljer som fick lite utflöden, men det var ingen massiva utflöden. Och det var nyckeln lite till att sen kunna lägga på risk. För att hade man då en kassa redo så var det ju bara att gå ut på kurvan och köpa långa papper. Sen när röken hade lagt sig lite grann, för då fanns det ju likviditetspremier att skörda. Men det var ju svårare då för de som inte hade någon kassa. Då ska man sälja något kort och köpa något långt för att få så att säga utväxling när kreditspreadar går ihop. Då vill man ju ha långa papper.
Men eftersom köp-säljspreadarna gick isär väldigt mycket i den här turbulensen som var, så blev det ju dyrt att sälja ett kort papper för att köpa ett långt. Det blev ingen uppgildning kvar. Nästan. Det var vissa autos, fanns det ju lite brantare kurvor då. För man vill ju ha lite pickup när man går ut. Och högre ränta ju längre man går. Men det var lite svårt då, så att alla kunde ju inte, alla ville ju göra samma sak. Vad var det i marknaden som ni såg då när ni blev då intresserade att ta mer risk i portföljerna? Vad såg ni i marknaden? Ja, det kan man ju undra med tanke på att det hade slagit till en stor pandemi. Eller? Men alltså, kreditspreadarna gick ju så här mer än vad som var motiverat av fundamenta. Så det fanns ju helt orimliga priser på vissa papper för den som hade pengar redo att handla för. Det är klart att det var lite stressat. Man var ju inte jättemodig förrän man såg att centralbanken började agera. Men när det väl började ske så lättade det ju upp. Man såg att det började, så att säga, likviditeten började komma tillbaka, och Electrolux bland annat var det väl som var ute och emitterade ganska tidigt då. Så att då var det ju tid att passa på, så att säga, att köpa. Jag tycker att det var ju köpläge hela våren egentligen. Riskerna fundamentalt hade stigit, men det var väl tilltagna kreditspreadar. Hur ska man se på risk då? Du förvaltar ju med hyggligt låg risk med räntefonder. Men vi har haft hedgefondsförvaltaren Sean George som har gått i bräschen och verkligen tryckt på det här med likviditetsriskerna. Och som du säger då, det fanns fina likviditetspremier att plocka. Det beror ju på att det inte ställs några priser. Hur ska man se på det som investerare? Även om risken har varit låg och volatiliteten har varit låg, så när man måste sälja så kanske man inte kan. Nej, bör man ta med det i de här riskdokumenten så att man förstår att det kan vara lite fara och färde? Det är svårt att fånga likviditetsrisker på ett bra sätt. Och marknaden är likvid så länge den är likvid, och sen plötsligt en dag är den inte det längre. Det som skiljer mot aktiemarknaden är ju det här att aktier är ju verkligen handlade på en börs på riktigt, så att säga. Vi jobbar ju i en telefonmarknad. Vi vet ju inte i realtid vilka avslut som har gjorts och på vilka volymer och nivåer. Det får vi ju veta i efterhand. Så att det är ju kvoterade priser. Det är ju inga exakta avslutspriser som vi ser. Så det är ju att pristransparensen är ju sådär. Och likviditeten är den, ni vet ju först när du försöker sälja någonting eller köpa någonting. Jag tror att det är svårt att fånga i något riskmått. Men hela det där gör ju ändå att vi får en chimär av prisstabilitet. Men det ligger en latent risk. Och nu kommer det ju komma nya riskmått från fondbolagens föreningar driver fram. Och den är väl egentligen tänkt att fånga kreditrisken. Men det kommer ändå säga någonting om, tror jag, den här latenta risken. För att det är ju ofta bättre likviditet i de bättre ratade eller de bättre kreditkvaliteten. Det är ju ofta börsnoterade bolag och så vidare. Och det är sämre likviditet i high yield och lite mer udda bolag. Och har man high yield, då har man ju ofta en högre spread och en högre kreditrisk. Och det kommer att reflekteras i de här nya måtten då som kommer. Så då blir det lättare för spararen att förstå att jag har en high yield fond här. Den kanske inte kommer att klara en turbulent situation lika väl som en investment grade fond skulle göra. Just det. Nej, men vi var på Alfeberg, jag kommer inte ihåg om du fortfarande är kvar där. Men då sa Danne Falkeborn som handlar räntor då och korträntor. Första gången han var tvungen att handla med negativ ränta. Han vrålade ut i rummet. Jag kan inte köpa på negativa räntor. Så följdfrågan blir ju då, hur kan man skapa avkastning i ett lågriskmiljö när man har den här typen av räntor då? Hur gör du till exempel? Ja, lågriskmiljö och lågriskmiljö. Man får ju göra som andra. Man får ju ta mer risk då. Men det kan ju vara lite farligt. Värdepappersvalet blir ju väldigt viktigt då, för att du frestas ju då gå ut
på riskkurvan så att säga, till både i löptid men också i kreditkvalitet. Va? Köpa lite mer udda saker för att få. Jag menar, det finns ju bolag som gillar 6-8%. Så det är ju ett sätt, men då får man vara väldigt selektiv så att man undviker de här konkurskandidaterna. Och det vet man ju inte förrän efteråt om man har lyckats med. Sen kan man ju försöka hitta darlings. Det finns faktiskt obligationer som kan handlas upp till 6-8% över sin nominella, sitt nominella värde. Till och med bolag som ni kanske känner igen, som Stillfront. Så där kan man ju kanske göra en liten trading, alltså man hittar de här darlings som man tror att breda kategorier av sparare kan gilla då, för, eller som blir populärt bland fonderna. Så det är ju ett sätt, och så går man ur dem när de är på 106 eller 108 eller något och hittar någon ny. Då liknar det lite aktieförvaltning på något sätt. Men annars räcker det ju egentligen att ett bolag betalar tillbaka. Det är ju det som är det fina med företagsobligationsmarknaden kontra aktiemarknaden. Man tänker sig att man stod där i mars. Det blir ju inga utdelningar på aktier. Som aktieförvaltare så vill man ju se en riktning. Men på räntesidan så räcker det med att det inte blir sämre egentligen. Att du får tillbaka dina pengar och du får dina kuponger. Då kan du ju surfa på carryn som obligationen ger. För den ska ju ändå gå till 100 sen. Även om du köper den på 95 så den kan gå ner ytterligare. Men så länge inte företaget går i konkurs så kommer den ju gå till 100. Det är ju en väldigt stor skillnad. Så därför kan man ju bli bullish, som man säger, så lite tidigare på räntesidan om man håller på med företagsobligationer och handlar just i spreaden. Hur aktiv är du? För när jag tittar på ränteförvaltare som sitter vid sin skärm så blir de väldigt skärmbundna därför att de måste bevaka telefonerna hela tiden. Det ringer folk och ger förslag och nu har den här obligationen, den ska köpas och säljas. Hur ståndaktig är du i ditt första val, så att säga? Du köper de här kupongerna på 95 och sen så den ska jag rida till 100. Eller är du med där och liksom handlar när de ger ett litet bud och så? Men är man det är ju, jag ska inte säga bilhandlarmarknad, men det är en fördel faktiskt att kunna fånga fåglarna i flykten. Om man är lite mindre investerare och det kommer ett flöde som ska sättas snabbt, alltså där det mäklas något. Det kommer inte ur bankernas böcker utan det är något som mäklas. Då är det ju en fördel att kunna ta ett snabbt beslut. Och inte nödvändigtvis vara styrd av någonting man har planerat i förväg. Om man känner till bolaget och är bekväm med det och så. Och vet att det här är en bra nivå. Så absolut. Men det är ju också bra att ha en egen grundsyn. Och i mitt fall då, eftersom jag är makrostrateg från början så grundar jag ju det ganska mycket på en omvärldsbild som jag kombinerar med nyckeltalsanalys och sånt där då på enskilda bolag. Så att jag försöker ju fundera på vad vill man ha för typ av exponering. Och om man som jag då är fortsatt lite rädd för det här med corona då, så vill man ju, ja men det finns ju bolag som faktiskt kan tänkas klara sig bättre än andra i ett sånt scenario. Så då har jag ju föredragit sådana till exempel. Och ibland då så kan man gå ut och be bankerna leta upp dem helt enkelt. Jag är lite nyfiken på just liksom, taktiska strategier. Mm. Och du nämnde där makro för att få en omvärldsbild. Är det främst makro som du kollar på just för att veta om du ska slå på mer risk eller dra ner på risken? Eller vad är det för taktiska liksom, modeller och indikatorer som är viktigt för dig? Jag är inte så kvantorienterad, men jag gillar ju att gifta ihop det här top-down med om jag hittar ett mönster i fastighetsbolagen, gillar jag att gifta ihop det med top-down. För att om det bara, mycket är ju såna här relativ analyser som man håller på kreditsidan. Hur ser det och det fastighetsbolaget ut relativt det och det fastighetsbolaget? Så kanske man missar att hela den peergruppen håller på att förflytta sig någonstans. Men om du då har lite koll på den övergripande makron så kanske du kan fånga upp signaler där och så kan du stämma mappa det lite mot vad du ser
i bolagen. Jag tycker det är rätt givande att försöka se, kommer det samma signaler från bolagen som jag ser i makroserien eller gör det inte det, och vad beror det på i så fall? Så det är en grej, men det är svårt att vara taktisk om man håller på just med företagsobligationer, för att det är lite dyrt att köpa och sälja. Du betalar ju din korsage i köp-säljsbredden, och särskilt då i mars var det ju svårt att trejda, för det kostade rätt mycket då. Så att man vill ju gärna vara med på emissionerna när de kommer. Och då kan man få behöva göra ibland i detaljbolag, kan man ju få göra ett rätt grundligt arbete, för att det kan ju vara en helt ny, ett helt nytt bolag som inte finns på aktiebörsen och är aldrig emitterat förut. Så att, men då kommer man ju in på 100 liksom. Mm. Från början. Och ja, man kan ju alltid hålla till förfall om det är ett bolag man gillar också. Men taktiskt är det ju bättre då att kanske, har man tillgång till kreditderivat så är det ju lättare. Eller andra typer av instrument då, där man kan lite lättare komma in och ut. Man kan ju även också jobba med vanlig traditionell ränteduration. För det man behöver känna till är att många svenska företagsobligationsfonder, de handlar egentligen bara kreditspreaden, för att de investerar i floating rate notes. Då har man ju hedgat bort ränterisken där. För att de kupongerna är knutna till Stibor och justeras varje kvartal. Det är lite tekniskt då. Men en traditionell stat- eller bostadsobligation, den har ju en helt fast kupong. Och det gör faktiskt att det finns en volatilitet i statsobligationen som inte finns i företagsobligationen, som kommer från de underliggande räntorna. Men i vissa lägen kan det vara bra att ha den där durationen. Du vill ha de här över tid kreditspreadarna. Du vill ha kreditrisk, för att över tid har det varit bäst. Men problemet är ju när det blir som i mars. Då tappar ju de tillgångarna samtidigt som spararens aktieportfölj går dåligt. Och det är väl det vi ska försöka göra i den här fonden då, att hitta när är det lite stökigt. Det kanske då man vill ha duration, för då får du ju en hedge. För när det är stökigt, då går ju långa räntor ner. Och då tjänar man ju på att ha en fast kupongs stat- eller bostadsobligation. För den kommer gå plus. Medan en floating rate note utgiven av ett företag kommer gå dåligt när kreditspreadar går isär. Är ni med? Liksom? Att det är egentligen, det ena är en risktillgång, kreditspreaden är en risktillgång. Och stat- och bostadsobligationer med fast kupong, det är ju en risk-off-historia. Då. Så att det är lite två delvis olika världar, även om det är räntebärande båda två. Mm. Jag vill hålla kvar lite grann kring just makro, för jag är lite nyfiken på att höra just, för du har ju jobbat väldigt mycket med makro tidigare, framförallt i analysen där. Och skulle du säga att kanske framåtblickande mjuk makrodata kanske är mindre framåtblickande idag än vad den var förut, med tanke på att idag mycket så här högfrekvensdata, det är kanske satellitdata som många hedgefonder kollar på. Det finns mobilitetsdata från Google och de här större techbolagen, där man kan se hur folk rör sig i samhället. Man kan se hur många Tesla-bilar som är fulladdade och så vidare. Att den här framåtblickande makrodatan kanske inte är lika framåtblickande längre. Eller du menar att det finns något annat som är ännu mer framåtblickande? Ja, exakt. Det är ju en intressant tanke. Det där kom ju faktiskt tyta lite grann med pandemin, när man började mäta hur folk rörde sig i köpcentra och sånt där. Det var ju lite intressant faktiskt information. Det finns ju precis satelliter som håller koll också på även naturkatastrofer och folk. Förflyttningar och sånt där. Så att, det där kommer ju säkert att komma mer och mer. Men jag är nog lite gammaldags då, får jag säga. Så att jag tittar på vanliga PMIs och sånt som ni andra då. Ja, men det kollar jag och Jonas också på. Men det känns som att det är en trend som går mer och mer åt att hitta snabbare data. Ju snabbare data, desto bättre. För du vill ju se liksom hur ekonomin går idag. BNP-statistiken är ju såklart bakåtblickande, utan du vill ju verkligen, bankerna kollar till exempel på kreditkortsdata för att se liksom aktiviteten i ekonomin och så vidare. Fast jag tycker ju inte den här gamla BNP-datan är värdelös ändå, va? För att den ger ju under den bredaste bilden faktiskt. Så att man ska ju göra en liten reality check när den kommer, att få bekräftat. Ja, lite så, lite så. Och ibland kan ju den överraska faktiskt, att den ger en annan bild än det man trodde sig ha sett. Så att,
Det ofta är ju börsen framåtblickande och ligger ju då 6-9 månader före händelseförloppet. Så att det är ju tätare information till den faktiska händelsen just nu. Mm. Desto bättre förstås utifrån ett aktieperspektiv. Och då blir ju PMI lite förlegat och BNP-datan när den kommer alldeles för sent. Den har ju redan hänt för länge. Men ibland springer ju aktiemarknaden fel eller för långt och sådär. Och det är då man kan få en liten, en liten tillnyktring av de här lite mer gamla variablerna. Sen beror det på vad man letar efter. För mig är konkurstrenden ganska viktig då. Och den är väldigt laggande. Så att, och det är ju på sätt och vis en fördel då. Vi kan ju titta på PMI och ändå vara lite före den där konkurstrenden. Men konkursen är ju liksom mer trögrörlig då än vad aktiemarknaden är. Men den är ju ändå viktig och den kan ändå påverka. Det blir ju som en trend i cykeln. Eller någonting i, alltså PMI kan gå upp och ner flera gånger medan konkurstrenden fortsätter att gå åt ett visst håll. Och där försöker jag ju förstås hitta saker att titta på ändå. Och arbetslösheten är ju viktig. Och den har ju också trögare, så den är ju mindre. Jag menar, vi har ju varit inne i samma arbetsmarknadscykel sedan Lehman fram till nu. Så egentligen är det ju samma cykel. Sen har vi haft mindre industricykler och börscykler inom den. Och vi har ju haft jättelåga konkurstal länge nu. Trots att man kan tänka sig att låga räntor ska driva fram en del dåliga investeringar och så vidare. Men det där brukar ju komma till ytan först när räntorna stiger, och det har de ju inte egentligen gjort. Men det vi ser är ju faktiskt att konkurstrenden har stigit, och det har den gjort sedan ett år innan pandemin slog till. Och det är fortfarande på väg upp. Och om det nu, jag tycker ju, vi kan komma tillbaka till det, men jag tycker pandemin ser verkligen ut att gå åt helt fel håll för oss nu. Och då finns det ju en del bolag som, de har ju försökt hitta på grejer då för att klara sig, hanka sig fram, övervintra. Men för konkursfrekvensen har ju inte bara djupet av ett BNP-fall betydelse, det är ju också hur länge det här håller på. Så om du har försökt göra grejer för att klara det ett tag till, och så kommer en, det blev ingen klusterutveckling utan det är en andra våg som kommer här. Även om den inte blir lika allvarlig som den första, så tror jag att det finns vissa företag som inte kommer att klara den. För att nu har de skruvat på alla skruvar som går, så kommer en släng till av det här då. Så att jag är väldigt vaksam på det här med konkursen och titta på den en hel del. Hur applicerar du det i din förvaltning då? Om du ser att nu är det en trend då. Mm. För du tittar kanske inte på absoluta tal. Det kanske inte säger lika mycket som trenden. Hur gör du då? Mm. Säljer du bort den typen av kreditrisker och går mer på statsobligationer, bostadsobligationer? Eller hur gör man? Ja, men först så tänker jag så här. Kommer det här att fortsätta? Eller finns det någonting i de här PMI eller Google eller något, så då, som talar om för mig att det här kommer inte att fortsätta, utan den kommer att normaliseras. Men om jag då tänker så här, nej, det där, jag har inte någonting som säger mig att den där kommer att dämpas, jag tror det kommer fortsätta. Ja, då påverkar ju det hur mycket jag tar risk. Men det behöver ju inte bli att jag tar bort all risk. Man kan ju räkna då på hur stor är riskkompensationen i kreditspreaden. Och hur stor är konkursrisken? Det är ju egentligen det man tittar på. Men sen är det ju också, så, hur mycket risk jag tar, hur mycket kreditrisk jag tar, kan ju påverkas då av övertygelse. Som jag tänkte i våras att konkursen inte är på väg upp, då hade jag ju brassat på ännu mer såklart än jag gjorde och tagit jättelånga löptider. Men jag har ju haft i bakhuvud hela tiden att den här konkursen var redan stigande, och det har ju inte blivit bättre av pandemin. Och då får jag så att säga sajsa mitt risktagande till det. Så att, men sen kommer vi tillbaka till det här med likviditeten. Vad marssituationen lärde oss var ju att det är väldigt viktigt att ha en hög andel kassa. Och att ha lite marginal till limiter så att man inte blir
forced seller i en sån situation. Utan då vill man ju ha lite krut också. Jag tror att det finns en risk att vi kan hamna i något liknande. Inte lika allvarligt, för nu är centralbanken in och köper. Men det skulle kunna komma en mer stressad situation igen. Och då vill man ju ha lite kassa att använda. Just det. Många, framförallt domedagsprofeter, de säger att hela systemet är riggat. Man håller bolag under armen som egentligen borde gå konkurs, men inte tillåts eller har många fler möjligheter att överleva. Hur ser du på det där? Att man felallokerar resurser där det kanske inte allting är livskraftigt. Bör man låta fler bolag gå i konkurs? Eller ska allting räddas till varje pris? Ja och nej. Jag tycker ju att det var helt rätt som Riksbanken gjorde där, att gå in och köpa bostadsobligationer i mars. Trycka ner räntorna som vi möter när vi ska låna pengar som individer. Sen har de ju gått vidare och köpt företagsobligationer. Jag tycker tajmingen på det var ju inte idealisk, för att de har ju kommit in och börjat köpa de här företagsobligationerna i september när marknaden har blivit dyr igen och likviditetsstressen är borta. Men det var ju för att de inte riktigt var förberedda. Det här var ju jungfrulig mark för Riksbanken, så att de har behövt lite förberedelsetid. Men sen har de nog försökt lite som du är inne på där att stimulera. Det är därför de har nog bestämt sig att försöka att inte sänka styrräntorna under noll, utan istället jobba med marknadsräntorna så som ECB och Fed har gjort i flera år. Och nu har turen kommit till företagsobligationer. Så att det man har försökt göra, tror jag, är att man har försökt hålla kvar de här bolagen som är etablerade på företagsobligationsmarknaden, om vi pratar Sverige nu. De har man försökt hålla kvar där, att de skulle fortsätta funda sig där. För det blev ju stopp. Det var ju ingen som emitterade förutom då några enstaka investmentgrejer. Men i våras var det ju inga små fastighetsbolag eller inte heller de större fastighetsbolagen som emitterade överhuvudtaget. Men genom sitt agerande då så har ju Riksbanken låst upp det. Så att de har kunnat komma tillbaka till obligationsmarknaden. Då tror jag det man har velat uppnå från Riksbankens sida är ju att mindre bolag som inte har tillgång till företagsobligationsmarknaden, de ska inte trängas ut ur bankkanalen. Och ett sätt då att uppnå det var ju liksom att fastighetsbolagen och de här, de ska fortsätta låna på obligationsmarknaden. Och jag tycker på sätt och vis det var rätt. Men det finns ju en fara med det, och det är den som du pekar på, att det kommer en del inte så etablerade bolag som kanske till och med skippar bank och går till företagsobligationsmarknaden nu, och som egentligen är lite för små för den, för att det är bra att ha fler fundingkällor. Men ska man kunna låna på företagsobligationsmarknaden måste man ha en viss volym i lånet. Och då kan de bolagen bli lite känsliga de använder väl också, jag vet inte hur de kalkylerar när de gör sina investeringar och så vidare, men lågränteläget gör väl att en del investeringar vidtagits då som inte skulle ha gjorts. Men just nu tror jag inte det görs några onödiga investeringar med tanke på pandemin. Mm. Nu är ju alla försiktiga. Just det. Om vi byter lite grann marknad och ämne då, hur ser du på bostadsmarknaden? Är du orolig för bostadsmarknaden på något sätt? Och hur tror du att det spelar ut om du får blicka 12 månader framåt? Nej, men just nu drivs det ju på av att bland annat av att Riksbanken köper bostadsobligationer. För mekanismen är ju den att det sänker bankernas fundingkostnad. Sen kan de välja då att antingen höja sin lönsamhet eller att trycka ner boräntorna eller en kombination av de två. Det är ju billigt att låna, men om arbetslösheten nu stiger därför att pandemin inte är över och vi vet inte vad som kommer hända med korttidspermitteringar och så vidare, och bolagen måste kanske ta lite mer långsiktiga beslut kring det här nu med vad många anställda de ska ha och så vidare. Då finns det risk att arbetslösheten stiger, och det är en mycket viktigare faktor, för att då kommer man ju inte åt banklånen överhuvudtaget till någon ränta alls. Så att det är ju arbetslösheten som kommer att möjligtvis dämpa den här marknaden. Men om arbetslösheten inte stiger dramatiskt, då är ju fastigheter som
alla andra tillgångar drivs på av låga räntor. Ja. Hur ser du på de fem snabba, så tror du inte räntorna skulle stiga så mycket? Nej. Skulle du implicit säga att då är du inte så orolig för så här, bostadsmarknaden? Eller tänker jag fel där? Att det blir ändå arbetslösheten som blir den viktiga komponenten? Ja, men om bostadsmarknaden kraschar, då kommer ju alla räntor att... Alltså all statsobligations- och bostadsobligationsräntor att falla. Kreditspreader kommer gå isär då. Men för då har man ju någon slags kris. Om det faller mycket liksom. Mm. Men varför jag tror att de ska stiga marginellt, det har ju med statsfinanserna att göra. Att det finns ju alltid en liten kreditpremie, även om vi kallar statsobligationer, svenska statsobligationer, framförallt som riskfria, så vet vi från 90-talet i Sverige eller från grekkrisen att det kan dyka upp en kreditpremie även i statsobligationer. Och med ökande statsskulder då och ett ökat utbud av statsobligationer så finns det ju tryck uppåt på statsobligationsräntor. Och just nu så håller ju centralbankerna nere här. Men Fed har ju köpt enorma mängder. Riksbanken har ju köpt framförallt bostadsobligationer, men de kan ju komma tillbaka till statsobligationsmarknaden och köpa mer i takt med att utbudet av svenska statsobligationer kommer att öka, för det kommer att göra. Det är som en dragkamp eller vad man ska säga. Så just nu är det penningpolitiken som styr, håller nere långa statsobligationsräntor och bostadsobligationsräntor. Men det finns ett tryck upp, och så den dag som penningpolitiken börjar dra sig tillbaka, då är det ju finanspolitiken som kommer att vara det som driver räntorna. Men det kommer ju inte hända inom ett år, tror jag. Så att jag tror bara liksom på marginalen kan det långa räntor stiga lite grann i Sverige just på grund av finanspolitiken. Det kommer ju komma ett ökat utbud av statsobligationer, och jag tror inte att vi har sett det sista stimulanspaketet faktiskt. Mm. Ser du det som ett problem? Amerikanska statsskulden kommer ju, oavsett vem som nu tar hem de olika posterna, att skulden kommer stiga om man behöver låna pengar för att få fason på liksom, ekonomin. Mm. Är du orolig för det här liksom, endgame-tanken att till slut så blir skulderna så stora så att all intjäning går till att betala de här räntorna, så du kan inte göra några produktiva investeringar? Ser du liksom, ett hot där om vi tittar några ytterligare år framåt då? Ja, men det är klart att det är en fara, och USA kan ju hålla på mycket längre än vad till exempel Sverige kunde under 90-talet, för dollarn är dollarn, så det vet vi. Men det måste ju finnas någon bortre gräns även för en amerikansk statsskuld, så att säga. Det finns ju vissa nivåer när man de facto inte, så att säga, man har inte kontroll på statsskulden, där då Italien och Grekland har varit och där vi var på 90-talet. Men det går ju att komma ur, det har ju Sverige visat. Men det kräver vissa saker. Och där är inte USA nu, utan det är ju fortfarande liksom mer stimulanser och, som står på agendan. Sen i vilken takt de kommer återstår ju att se då. Det beror ju på det politiska utfallet här nu då. Så det ska hända ganska mycket innan vi börjar se något konsolideringsprogram i USA. Men det går att göra det här, det gör ju det. Och vi har ju stor glädje av det nu i Sverige. Jättebra utgångsläge att kunna använda finanspolitiken här. Mm. Vi tackar Göran Persson för. Ja. Faktiskt. Men tänker man valtaktiskt, så är det ju inte någon bra idé att sänka kostnaderna och höja skatterna. Då blir du inte återvald. Och det är ju mycket mer fragmenterad politik. Det är bara att titta på amerikanska valet som har blivit än mer polariserat. Och tittar vi i Europa så är det väldigt fragmenterat. Det skapar väl också en utmaning att ta tag i de där problemen. Men Sverige visade ju att det går att gå till val på ett konsolideringsprogram, för det gjorde ju Göran Persson. Så att det går, det beror ju på, alltså situationen måste ju bli tillräckligt stressad innan den politiska miljön uppstår. Det fick ju gå ganska långt i Sverige innan det var möjligt att gå till val på det sättet, men det här är kanske först när inflationen tar fart ordentligt som centralbankerna får egentligen incitament att dra tillbaka, liksom strama åt. Är det just det som du kanske ser som risk också framöver, att det är först när inflationen tar fart
som centralbankerna måste strama åt? Jag tror att de kommer försöka innan. Mm. Det såg vi ju att USA försökte göra och ECB också. Så att, man kommer försöka innan, för man vill ju inte ta onödiga inflationsrisker, mm, såklart. Men acceptansen för att ta inflationsrisken har ju ökat. Ja, för Fed har ju förändrat sitt mål. Ja, exakt. Det är ju ett led i den utvecklingen, absolut. Nu har vi ju sagt ganska länge då att den här penningpolitiken kommer ju leda till inflation och så småningom högre räntor på grund av hög inflation, och det har ju inte hänt. Men det är ju vissa saker som är nya nu. Dels har vi ju en situation när internationell handelsintegration inte längre blir så att säga tätare och tätare eller bättre och bättre, utan tvärtom, pendeln går ju åt andra hållet just nu. Vi ser vad som händer då, beroende på om det blir Biden eller Trump. Blir Biden så kommer ju det att förbättras. Då kommer ju samtalsklimatet mellan USA och EU bli fantastiskt mycket bättre. Trump har ju bränt många broar i sin crusade, eller vad man ska säga, mot sitt korståg mot Kina då. Så att det skulle jag se fram emot, bättre handelsrelationer. Men just nu så har ju pendeln då gått åt andra hållet. Det här är viktigt för inflationen, därför att jag menar, den här bättre integrationen och ökade handeln har ju varit med och drivit ner inflationen, och det har ju inte bara varit dåligt, det har ju varit bra också. Men sen har vi ju också det här med statsskulden då. Alltså jag tror ju att räntor kan ju stiga även utan att inflationen. Jag tror att det kan vara realräntorna som stiger då. Så att, att till exempel 10-åringen stiger medan Fed har kvar sina korta räntor. Ja, alltså korta räntor är ju alltid mer kopplade till vad penningpolitiken gör. Medan de globala är styrda av fler faktorer och mer internationellt drivna. Och jag tror också att det här ökade utbudet av statsobligationer kan tendera att komma i den långa änden, så länge kurvan är hyfsat flack. Om vi kollar lite så här kortsiktigare perspektiv, liksom marknadsreaktioner på USA-valet till exempel. Där ser vi att aktiemarknaden rusar, samtidigt som långa 10-årsräntan till exempel i USA då, har ju fallit tillbaka ganska kraftigt. Hur kan du förklara den dynamiken? Varför liksom långräntorna faller och aktiemarknaden rusar? Ja, alltså aktiemarknaden kan jag inte förklara. Nej, men det var väl kanske var det lite kortsiktigt översålt där då. Det får väl ni fundera på. det verkar ju som att börsen vill upp, och det spelar ingen roll att Storbritannien gör en bred nedstängning eller vilken president det blir och så vidare. Men på långa räntor kunde man ju se en trend där några veckor innan valet då. Man tänkte på en blue sweep då. Och då såg man framför sig ett stort stimulanspaket, och då var det ju långa räntor upp. Sen blev man lite mer, Biden kommer inte få senaten här. Okej, så det blir Biden, men han kommer inte kunna lägga ett stort paket. Så då var det ju räntor ner, och sen bara, nej men det kanske blir Trump. Han kan lägga ett finanspolitiskt paket. Så då var det lite räntor upp, och sen bara, nej, men det blir nog Biden. Så att jag tycker ju ändå att men räntemarknaden har ju tagit in informationen och reagerat utifrån hur läget har sett ut, om man nu ska försöka läsa in någonting i det här efterhand. Men aktiemarknaden vet jag inte riktigt. Och det har ju gjort också att kreditspread har ju rört sig mer, alltså som börsen då, som en risktillgång här. Har de gått ihop där då? Ja, alltså de gick ju isär då när börsen föll, när ni hade er förra podd. Mm. Då var ju det temat att börsen var ner så mycket, va? Mm. Jag agerade där faktiskt att ta ner risken lite. För jag tänkte inte så mycket kanske på valet, utan jag tänkte ju mer på det här med pandemin går ju verkligen åt fel håll. Och det har ju hamnat lite i skuggan senaste dagarna i den här veckan. Att man inte ens bryr sig om att Storbritannien faktiskt gör en bred nedstängning, även om den är mer light än i våras. Men det är en ganska stor grej ändå. Sen fick jag marknaden emot mig här då. För att nu har ju kreditspreadar gått ihop då när börsen handlar upp. Mm. Så det var ingen bra timing på den här justeringen då. Men jag är ju, det är svårt att tajma sånt här faktiskt. Det var ju mer tänkt lite som en hedge då, mot att det verkligen smäller till där med coronan.
Jag är mer inne på det här med corona. Så. Mm. Ja, men det är intressant. Det. Vi gör så att vi tar ett par avslutande frågor till Maria. Finns det några insikter som du har idag som du önskar att du hade tidigare i din karriär? Ja, alltså när iTrax går runt till 40 då kommer den gå isär. Det är en insikt jag kom till. Den är inte så avancerad, men nej, jag vet inte. När jag satt på Robur, då läste jag enormt mycket såna här strategirapporter från alla stora bankerna och BCA och de här. Och en lite sån här grej som jag kände igen då från när jag satt på Folksam under IT-krisen, det är när de där strategirapporterna har en högre andel rubriker som börjar med en fråga, då kan man börja ana lite ugglor i mossen så här, att nu är det nu börjar det bli svårbedömt här. Och den mest klassiska såna rubriken har jag faktiskt sparade jag. Det var Lehman Brothers som i sista skälvande minuten var det någon strateg där som kom ut med en rapport som hette When Will Liquidity Return? Mm-hmm. Och svaret på det var väl i deras fall never. men så det är väl en sån där liten att ja, när folk börjar ändra värderingsmått och säga att saker är old school och sådär, ska man också vara lite vaksam. Mm. Tror jag. Ibland finns det fog för det, men ibland är det bara ett sätt att handla upp börsen lite till. Hur kopplar du bort från marknaden? Stressad marknadsmiljö, massor av risker. Hur gör du för att ta det lugnt? Ladda batterier? Ja, det finns väl vissa lite mer sportiga aktiviteter och andra lite mindre sportiga aktiviteter. Jag gillar ju att åka längdåkning och paddla. Och det kan man ju kombinera med en bra ljudbok. Annars är det väl dålig tv är ju rätt avkopplande faktiskt. Riktigt dålig tv. Har du något sådär guilty pleasure som du kollar på? Som du skäms över? Ja, alltså det här är ju ganska länge sedan. Då kollar jag på en gammal australiensisk version av den här kvinnofängelset. Right. Ja, men den hade ju hela mänskliga psykologin med topdogs och underdogs och ja, nej då. Psykologiska aspekten är alltid intressant även på marknaden. Så är det. Maria, stort tack för att du kom till vår podd. Tack. Stort tack. Börssnack med Hansén och Olavi. Ja, Erik, om vi sammanfattar dagens sändning, vad tar du med dig? Nej, men en speciell marknadsreaktion på USA-valet skulle jag ändå säga. Betydligt mer positiv än vi hade förväntat mig. Och om jag försöker avkoda marknadens budskap så tolkar jag ändå det som att marknaden vill fortsätta uppåt. Försöka hitta anledning till att stiga. Och det följer också historiska beteendemönster med att volatiliteten brukar stiga inför val och sen brukar falla tillbaka efter val. Så att aktiemarknaden är väldigt stark och ett flertal signaler i mina kvantindikatorer och andra mer subjektiva bedömningar har gjort att jag justerat upp min taktiska modell till neutrala. Just det. Och också viktigt att det räcker med att kolla på RSI 14 så är man med i matchen vad gäller sentimentsindikatorer och den finns ju med i de flesta olika analyssystem. Då. Så det var ett bra tips. Exakt. Och du hade med dig lite aktier som kan vara intressanta. Precis, det blir indexförändringar då. Håll koll på Lagerkrans, Macron Excel Inc, Lifco, Cellavision och Skistar. Och tittar du över Östersjön så har du Neste, Kone och Nordea. Hålla lite extra koll på. Samtalet med Maria, vad tog du med dig? Det var jättekul att få träffa henne och få lite insikt i hur en erfaren ränteförvaltare tänker och agerar. Hon verkade vara lite orolig för pandemin som går åt fel håll. Den har ju hamnat lite grann i skuggan av USA-valet som har tagit all uppmärksamhet i media såklart. Då. Så att hon verkar ändå lite försiktig där kring just pandemin. Tolkar henne som att hon har fortsatt ändå positiv till bostadsmarknaden så länge Riksbanken köper obligationer som pressar räntorna.
Men skulle arbetslösheten fortsätta stiga då, så är det den viktigaste faktorn då, eller risken för bostadsmarknadens uppgång. Sen tyckte jag det var lite kul också, just de här frågetecknen i strategirapporter som hon ibland kan höja öronen för lite grann och få lite mer uppmärksamhet då kring just, men nu ser vi ett frågetecken här i rubriken. Nu är det någonting som inte stämmer. Liksom. Ja, exakt. Det tyckte jag var lite roligt då. Ja, intressant. Du då? Ja, men jag känner ju henne sedan tidigare. Mm. Vi jobbat tillsammans på Alfredberg och jag kommer ihåg henne som en väldigt kompetent makroekonom då, som hon då använder i sin förvaltning då, när hon förvaltar räntor. Så att jag tycker det är ju helt rätt person för att sitta och förvalta den typen av mandat då. Så det är kul att höra vilka vemöder som en ränteförvaltare ändå har. Det är ju en OTC-marknad som man måste sitta bakom skärm och vid lurarna hela tiden. Så det är ingenting att slappna av på. Det gör man i och för sig inte på aktiemarknaden heller, men det är ändå intressant att lyssna på hur en arbetsdag ser ut. Där, det går inte att lägga några order från mobilen direkt. Nej, det gör ju inte det. Så med de orden så tycker jag vi rundar av dagens sändning. De bolag som nämns är ju inga köprekommendationer eller säljrekommendationer, utan bara observationer. Och jag tycker att ni alla ska ta hand om er och ha en riktigt trevlig helg. Trevlig helg.